Vad är en paradox? Det ska vi ta reda på idag. Om vi tittar upp vad ordet paradox betyder får vi fram: en paradox definieras som ett antingen skenbart eller i verklig mening orimligt påstående, men som kan innehålla en djupare sanning. Men vad betyder det egentligen? Idag ska vi gå igenom 3 stycken paradoxer. Paradox nummer 1. Farfarsparadoxen. Låt säga att du får tillgång till en tidsmaskin och du använder den för att åka tillbaka i tiden för att träffa din farfar innan han mötte din farmor. Sen dödar du honom. Vad händer då? Här kommer paradoxen. Om du dödar din farfar så hade han aldrig mött din farmor, vilket betyder att hon hade aldrig fött din pappa. Och eftersom din pappa inte finns så hade han aldrig träffat din mamma och hon hade aldrig fött dig. Och eftersom du inte finns så skulle du aldrig kunnat åka tillbaka i tiden och döda din farfar. Men om du inte dödar honom så finns ju fortfarande möjligheten för dig att åka tillbaka i tiden och göra det. Men i samma stund som du avfyrar vapnet så raderar ju du dig själv, vilket gör att du hade aldrig kunnat åka tillbaka i tiden och döda din farfar. Ja, du förstår säkert, detta paradox blir en oändlig loop. Och det här paradoxet kan liknas vid att om du skulle åka tillbaka i tiden och döda Hitler innan han gjorde alla hemskheter som han gjorde, så hade ju allting som Hitler gjorde aldrig hänt, vilket betyder att du hade aldrig haft någon anledning till att åka tillbaka i tiden och döda honom. Visst börjar det bli lite jobbigt med paradoxer. Paradox nummer 2. Pinocchio-paradoxen. Vi alla känner nog till historien om Pinocchio, en trädocka som ville bli en riktig pojke. Men förutom det så hade Pinocchio en åkomma som gjorde att hans näsa växte varje gång han ljög. Och paradoxen är: vad skulle hända om Pinocchio sa: nu kommer min näsa att växa? Näsan växer ju bara när han ljuger, så när han säger nu kommer min näsa att växa, vad händer då? Om näsan växer efter han har sagt det så ljög han ju inte, eftersom han sa att den skulle växa. Men om näsan inte växer så ljög han, och då borde den ju ha vuxit. Men om den växer så har han ju inte ljugit, eftersom han sa att den skulle växa. Men om den inte växer så ljög han, och då borde den ha vuxit. Ja, det här paradoxet blir också en loop. Och det finns egentligen ingen lösning på problemet. Orkar du med en till paradox? Paradox nummer 3. Theseus-skeppet. Låt säga att du har ett skepp av trä och du bestämmer dig för att byta ut allt material på skeppet. Så du börjar med att byta ut en planka mot en ny. Är det fortfarande samma skepp? Ja, här är vi nog alla överens om att det är fortfarande samma skepp. Men låt säga att du fortsätter byta ut en planka varje år mot en ny, och efter 100 år så är alla plankor utbytta mot nya. Är det fortfarande samma skepp? Eller är det ett nytt skepp? Om du tycker att det fortfarande är samma skepp, så låt oss tänka oss samma scenario igen. Du har ett skepp av trä och du bestämmer dig för att byta ut allt material. Processen är likadan. Du byter ut en planka varje år och det tar 100 år innan alla plankor är utbytta. Men den här gången så sparar du alla gamla plankor i ett separat förråd. Så efter 100 år så använder du alla gamla plankor för att bygga upp skeppet igen. Och nu har du 2 identiska skepp. De ser precis likadana ut. Men vilken av skeppen är Theseus-skeppet? Är det skeppet med nya plankor? Eller är det skeppet med gamla plankor? Eller är båda Theseus-skeppet? Vad tycker du? Kommentera gärna i fältet där nere. Om du tyckte att det här var intressant, prenumerera gärna på den här kanalen. Gilla den här videon och sprid den gärna vidare till dina vänner. Tack för att du har lyssnat.